då? Säg något själv. Jag har glömt pinkod, jag har inte köpt någonting. Det är lugnt. Ja. Ett fucking år i isolering. Alltså, va? Men det är länge för mig. Jag vet, alltså du är så jävla, du är så duktig. Fler människor får verkligen vara som du. Alltså, vänta, kan vi bara hålla det här? Nej men alltså vi andra bara förnekade in i det sista så här, så länge vi, eller ja, så länge vi fick förneka det. Nej men alltså, har du ens berättat om någon hjälp? Nej. Hur har, nej men hur har det gått ihop? Du vet att du... Nej men... Lägg av. Du vet att du alltid får låna pengar av mig. Nej, men du har inte om den här historiska stolen. Kom. Visste att du skulle säga den här historiska stolen. Har du gjort någonting med håret? Ja. Det är fett fint. Tycker du? Jag färgade det. Ja, hemma eller? Där är de. Livet är fantastiskt och jag är här tillsammans med er och vad skulle jag säga? Nej men jag ska hoppa in här och jag viruset i Kina eller? Nej, vadå? Ja, coronaviruset heter det tror jag. Det är sjukt många som har dött typ. Ni skojar? Nej, alltså kom. Ja, det är bara i Kina. Hallå, har du gjort någonting med håret? Det är fett fint. Du, kan jag ta tillbaka min telefon eller? Ja, nej men i alla fall, jag tycker att det är så många gånger man har varit på sådana rave och det är du, kan jag ta tillbaka min telefon eller? Sluta. Ånger med ögonen. Jag bara... Gud, det regnar löv. Så irriterande.
men jag tycker... Du är trött. Du är trött. Det var close enough. Är du trött? Du kommer från Kalmar. Nej. Vi kan låtsas som om att jag är borgerlig. Jag är hungrig. Ja, men gud. Det känns så nice att flytta till stan då. Julia, ligg ner mobilen. Du ska inte hålla på med aktier nu. Men Julia! Jag vet inte om det är svårt, det var jävla vad stil.